Kenny, baby, you are the love of my life. Oh, Kenny, baby, where have you been all the time? Hallå, gubbe! Oh, Kenny, baby! Kenny, baby! Kenny, baby! Kenny, baby! What's happening? Not much. Saknar du det här, Kenny, eller? Ja, faktiskt. Oh. Good old days, Kenny. Nej, det är skönt att kolla på nu också. You know, I'm going to do it in English because maybe this program is broadcasted in England as well. All over the world, you know, worldwide. There are many English persons coming to England, starting their career, are talking about Bob Houghton, Roy Hodgson, and Graham Potter. The next one might be Kenny Pavey from South London. You remember where you heard it first. You heard it here first. United Kingdom, I hope you're listening. God save the Queen. Hallå Felix! Hallå! Hur är det läge? Du, jag har en liten överraskning till dig. Kan du vända dem? Kan du vända den där gubben? Tjena man! I mean, the first two training was like no one could play football. Yeah. When they arrived, it was like everyone's looking around like that. Oh yeah. Wow! Look, it was fantastic. Yeah, that's how I was as well. And I mean, it's warm. Yeah, it's nice. He's tired. I'm gone. I'm gone. I'm an old man. An old man now. Jag är under 94. Men det fattar vi också. Varför jag tror att jag ska ha 10 eller till Maradona eller till Pelé. Får jag fota er? Jag har ju en egen sida. Allihopa. Det är klart. Hörrni, vi är här på Friends Arena, nationalarenan. Felix Hammarström har vunnit vår tävling. Han har önskat sig Kenny Pavey som har kommit ut ur pensionen. Nej, inte riktigt. Men han har kommit hit i alla fall. Titta, det är guld här 2019. Felix är så stolt så. Ja, det är ju Alessandro, kameramannen, som filmar mig nu. Det är han som har glömt väskan, så vi får jättemycket bekymmer. Ja. Så nu försöker han... Ja. Han är från Perugia. Ja. Statue coming soon. Jag var här hela vägen upp sen de kom in och sen jag lämnade. Det fick du, men du fick vara här, fick spela, fick vara främst med hemmaplan ett tag. Du fick göra mål. Det kommer aldrig glömma. Jäkligt proffsig. Tack. Hur snabb är du? Med dem extra snabba. We have one more guy, he's a little more fast than me, but I try to run more. But you're faster than me. Faster than me. Yes, you should. I mean, I want to see the race. Don't tempt me. Oh, Kenny, baby. Kenny, baby. Nej, det var inte det barnförbjudna. Jag rullar nu. Alltså, det första vi gör, alltså, Anna, när du är med till, det stänger av telefonen, va? Alltså, förlåt. Det är en som kommer se. Ta det lugnt bara, va? Ja. Hej, Per. De kommer öppna åt dig nu. Ja, titta hörni. Felix Hammarström vann ju våran tävling. Vi lovade på att besöka ett lag. Och det blev AIK United. Vi är på nationalarenan för fotboll. Friends Arena. Och här står Felix mamma Anna som sköter hela AIK United, kan man säga, som lagledare. Berätta om er verksamhet, Anna. Vår verksamhet går ut på att vara fotbollsmamma till alla som vill spela. Och det spelar ingen roll om man kan spela fotboll, om man aldrig har spelat fotboll. Man kanske kommer hit och bara står. Men då är man med liksom i en gemenskap. Och vad är målsättningen med alltihopa? Alltså, vad driver dig? Att alla ska få spela fotboll. Mm. Oavsett om man har för diagnos eller någonting. Det finns mycket handikapplag.
Men lag för funktionsnedsättning, det är väldigt få. Mm. Och det är ju vilken glädje det är. Alla var jätteglada för att träna. Mm. Du får mycket tillbaka, minst tänker jag. Jo, men det är en boost att gå hit varje gång. Man är lycklig jämt när man träffar det här laget. Är du en fotbollstjej från början eller är det så att du har blivit liksom såld på hela grejen här? Nej, jag är på senare tid? Är du hockeytjej? Alltså, är du hockeytjej? Ja, Litorp ligger där borta. Ja. Berätta, vad är det häftigaste du har upplevt under din tid som lagledare, eldsjäl för AIK United? Och se att våra spelare utvecklas och att de känner en glädje. Att man får vara precis den man är. Det är ingen som frågar varför man inte kan prata rent eller inte knyta skor eller varför man har andra problem. Utan här det är en liksom trygghet för alla att vara här tillsammans. Hur kommer man i kontakt med AIK? Om man bara spelar AIK United, hur gör man då? Då mejlar man till anna.hammarstrom@aikfotboll.se. Ja, och alla är välkomna. Alla är välkomna. Killar och tjejer? Ja, killar och tjejer. Och det enda som behövs är att man ligger under LSS, lagen om särskilt stöd. Oavsett ålder? Oavsett ålder. Så man får 70? Ja, vill man spela och orka med det så är det bara att komma. Här nedanför hittar vi den adressen. Ja. Ja. Kan man skriva till Anna? Ja, kan man skriva till Anna. Så, Anna. Såg du? Där nedanför. Ja, ser du där? Inte jag ser, där. Där nedanför. Titta, där nedanför. Ja. Vad är det som säger det mest krävande du känner i din roll? Att inte räcka till. Jag menar, många har inte föräldrar. Många bor på boende. Det finns inga kontaktpersoner. Och man har någon som kanske hjälper en med mat och jobb. Men det här andra. Man önskar något. Man har en vilja. Man har ett mål. Man vill göra någonting annorlunda. Och då har man ingen som kan hjälpa en i det. Så att därför gör vi så att jag försöker dra in sponsorer. För att vi ska kunna gå upp och äta julmiddag. Vi ska kunna få julklappar. Man ska kunna liksom bli hyllad när man fyller år. Små, små jippon som vi andra tar för givet. Som de här ungdomarna inte har. Bra, Anna. Mycket bra, Anna. Jag blir nästan lite rörd när du står och berättar det för mig. Folk förstår. Vi har haft fantastiska sponsorer. Alltså privatpersoner som har dragit in pengar. Och gjort sådana här swish-grejer. Alltså man blir helt ställd för att få det så. Och just att man kan öronmärka pengar till Sagon. Ni ser ju att alla kommer hit i olika kläder. Drömmen var förra året att vi ska köpa träningskläder till alla. För det är ingen som har råd att lägga 2000 spänn. Nu fick vi ett bidrag förra året. Så det ska vi kunna göra i år. Du, här nere, här är adressen. Så har vi det? Här nere är adressen. Hur känns det att Kenny här då? Ja, det var ju surprise. Alltså inte bara Niklas. Utan nej, han är ju den äran, han är stor här. Han står där borta maskan. Jenny, ska du inte sköta uppvärmningen? Oj, grodhopp! Grodhoppstävling! Några platser! Färdiga! Kör! Härligt, Thomas! Thomas går bra! Och Niklas hoppar för långt! Oj! Jenny Pejby mål som sexa! Ta lite vatten! Ja, vatten! Ja, det var Jenny, drömmer att du fick lite vatten nu. Du är pensionär. Straffspark, tävling. Jenny Pejby mot Christian. Ja, damer och herrar, det är avgörande. Nej, men vänta! Då domaren inte blåst ännu. Gult kort, det är någon som har ett gult kort med sig. Ja, men vad är det nu för det? Lugna dig nu. Christian på linjen, va? Inte röra dig utanför linjen. Kenny Pejby från södra London mot Christian. Det är Sverige, England, det är VM-final. Christian kan bli hjälte. Hela Friends Arena. Andas snabbt. Oj! Men det var ingen signal, så straffen går om. Kenny Pejby blir så upphetsad. So we just played till I miss. En svår straff innan domarna blåst. Christian! Läs honom! Christian får en ny chans. Kenny Pejby för VM-guld i England. Blåst då! Blåst då! Kenny Pejby! Oj! Ja. Christian, nu är det din tur att skjuta på Kenny. Kom Christian, skjuter. Kenny, in i målet. Sätter Christian den här straffen så har Sverige vunnit. Oj! I'm a good goalkeeper. Christian och Kenny Pejby. Don't put it there. Don't put it there. I'll save it. Christian, if you put it there, I'll save it.
Det var! Se så glad han är! Fiskar han skjuter i Sverige till VM-guld! Se så glad han är! Wow! Vilken match! Kommer du provträna här med detta gänget nu? Ja, om det finns chans. Jag vet inte. Idag måste jag visa. Vi måste visa. Han varit inne i pension nu ett tag och får komma ut och få spela på Friends Arena igen. Han är som en katt. Han har 9 liv. Jag vet inte hur många år han kommer tillbaka till den här arenan. Han var ju comeback till Rocky Balboa. Så försvann han bort, så kom han tillbaka. Och nu är han tillbaka här igen. Är inte han äldre än dig? Ja. Man kan tro det. Bra tempo, bra tempo! Bra Niklas! Ta det lite lugnt med Kenny nu. Han har gått i pension. Han är på väg tillbaka. Vilket flås ni har! Va? Vilken kondition! Bra Thomas med vänstern också! Yes, I like that! Bra Thomas! Mycket bra. Nu är kameramannen med och springer också. Det här smittar verkligen av sig. Titta, kameramannen vill vara med och spela också. Det är inte möjligt. Jag har inte sett något liknande sen jag var på The Den 1974. Even a cameraman's tired. Felix, tror du att Kenny har en chans i ert lag, eller? Ja, med lite mer kondition så ja. Ja, det är... Ja. Det sant, vad skulle du vilja säga är Kenny Pavis styrka? He not give up, that is the... Ja, his fighting spirit. Yes. Ja. Och hans svaghet förutom konditionen. Speak too much. Ja. Speak too much? Yes. Yeah, sometimes actually. Not the cameraman, you must run the table. When you're training, I thought you meant in general. Yeah, but the cameraman kept getting in my way. Focus, you're good. He wants a trial here. That's why he kept running around. He was trying to show you how good he was. But we don't sign him, you sign me instead. AIK United, tack för att vi fick komma hit. Tack snälla. Underbart. Tack. Lycka till nu, vi kommer att hålla ögonen på er. Så fortsätt att träna bra. Tack. Härligt, Felix. Ska du avsluta med en sån? Nej, shit, was you filming? Ja. Ja, nej. Han sköt du. Det blir ingen comeback för honom, det kan jag säga. Ribba nu då. Where am I going? Oj. Ja, det var bra att du kunde ställa upp för Martin Mutumba. Han kom ju inte. Han är, jag vet inte, det är ingen som vet var han är. Ja, men du vet, han sjunger mycket nu, så han är ju säkert han är på någon LA flygplan eller någonting, du vet. Ja, hur går det med din karriär nu? Ska du Martin Mutumba uppträda tillsammans? Ja, vi kommer göra Melodifestival nästa år tillsammans. Med The Mamas? Ja. Oj, Martin Mutumba, Kenny Pivi och The Mamas. Då ska jag rösta för första gången. Nu går vi in i mörkret igen. Hello! Jo. You're the light of my life. Vi tar den barnförbjudande. Oh Kenny baby, you're the love of my life. Oh Kenny baby, I'll let you shag my wife. Oh, Kenny. Tack snälla Kenny för att du kom och var med i vloggen äntligen. Alltså det är gamla goda tider och vi var på Friends Arena. Och du var god med ungdomarna också. Ja, fantastiskt härligt. Det här gav mer smak, hörni. Fortsätt att skicka in förslag till vad vi kan komma och hitta på och besöka så småningom. Lycka till nu med tränarjobbet och we hope you will be the next Graham Potter. Jag har en grej till. Uh-huh. Vem kommer snabbast upp för trappan? Jag vet inte. Kenny är tired now. Han är både tired och retired. Ja, har jag berättat för dig Kenny att jag är en gammal brevbärare? Från Sumpan. Jag gick aldrig upp så jag kommer inte... Sist upp, han är sist. Jag går aldrig upp här va.